allesammans! Hoppas att ni mår bra. Jag mår i alla fall jättebra. Har försökt att börja landa nu efter Turkietresan. Liksom. Man är så här, från det här chill-livet och tillbaka till verkligheten. Liksom. Man lever i en liten bubbla där kan man ju säga. Just nu har jag no makeup. Och det känns så underbart. Jag tror inte jag har gått utan smink en hel dag på flera år. Alltså jag kommer knappt ihåg det senast. Nu har jag gjort det hela veckan. I och med också att jag fått bättre hy och allting. Och det är det som har frågat också det här med bättre hy. Men jag har gjort en video i vintras som jag kan länka nedanför beskrivningen. Där jag berättar om hur jag fick en bättre hy. För jag har haft problem hy, verkligen. Mycket finnar och ja, sådär. Men Turkiet tror jag räddade min hy lite grann. Blekte lite ärr och sådär. Så i alla fall så tycker jag ni borde kolla den videon om ni skulle vilja ha tips på hur man får en bättre hy. Och just om ni hör någonting i bakgrunden också är det för att det är konsert i Botaniska trädgården här i Uppsala. Elton John spelar idag, så det är perfekt med lite bakgrundsmusik så här, va? Oj, nu lät det. Ja. Men det var inte det jag skulle prata om i den här videon, utan jag ville bara tacka er. Alltså ett stort fett, alltså ett tack räcker ju självklart inte riktigt, men jag har fått 40 000 prenumeranter här på YouTube. Och det fick jag när jag var i Turkiet och jag är överväldigad, säger man så, jag vet inte. Men alltså 40 000 människor, det är helt galet. Alltså hela folk får 100 000 på YouTube, men 40 000 för mig är otroligt, otroligt mycket. Och det är jag otroligt tacksam för, eftersom jag lägger ner så pass mycket tid och det här är liksom mitt intresse. Och att få jobba med mitt intresse är det bästa jag vet. Så utan er hade inte jag kunnat stå här idag med en YouTube-kanal. Jag tror inte jag hade fortsatt liksom. För det är ni som gör att jag vill fortsätta. Respons är otroligt viktigt. Och jag blir så glad. Jag läser varenda liten kommentar. Så även om jag inte hinner svara på alla så ska ni veta att jag läser allting. Jag läser alla mejl även om jag inte hinner svara på dem. Och så vidare. Så att ni vet att jag läser i alla fall. Allt det kommer in här i min hjärna. Ja, alltså det är 40 000 människor, det är galet. Det är... wow. Det är svårt att ta in, jag menar om 40 000 skulle stå här utanför mitt hus. Alltså det är ju sjukt, sjukt många. Ja, det är... ja, jag är så himla tacksam i alla fall. Jag har sagt det här ordet så himla många gånger, men jag är otroligt tacksam. Och jag vill verkligen visa min uppskattning till er. Och därför undrar jag liksom, vad vill ni se här på min kanal? Vad vill ni att jag ska göra nu när jag har fått 40 000? Några speciella videos ni vill ha? Ska jag ha någon temavecka som jag har haft? Eller ska jag... ja, har ni förslag på videos som ni jättegärna vill se? Jag har en del på gång som jag håller på att sitta och redigera och sådär. Men vad vill ni se på min kanal? För det, jag tycker det är viktigt att ni trivs med det ni ser och allting. Och att ni tycker det är liksom roligt att se mina videos. Och det verkar ju som att många tycker. Och det uppskattar jag jättemycket. Ja, det är svårt att ta in liksom. Som sagt så får ni jättegärna lämna kommentarer vad ni vill se för videos. Någon temavecka eller vad ni vill att jag ska göra för att fira. Eller jo, att fira 40 000 prenumeranter. För det är galet mycket. Ja, det är jag jättetacksam för. Vad händer annars då? Jo, oj! Jag glömde ta av det här bandet. Det fick vi på hotellet så här, för man hade all inclusive och för att visa att man tillhörde hotellet så inte några andra kunde komma in. Jag tar av det nu. Minnen, här får jag spara. Och så sitter jag i träningströja. Var ute och sprungit en mil, men på slutet blev det gå, alltså springgå. Alltså orkade typ ingenting, alltså jag släpade mig fram. Det var verkligen... jag sprang som en snigel. Alltså, annars brukar jag kunna klara det ganska bra. Men jag vet inte vad som hände. Var det byxorna? Var det värmen? Var det liksom att jag hade en sån här musikgrej? Att jag inte var van att ha den här på armen? Sånt här sportarmband? Eller... jag vet inte. Det bara kändes så jädrans tungt att springa idag. Jag vet inte vad som hände. Jag sprang inte ens i backar heller. Som jag vanligen brukar göra. Men ja. Jag kände mig bara helt slut. Och nu ska jag bara lägga mig i soffan och kolla på Orange is the New Black, för det är den serien jag har börjat kolla på. Eller jag har redan sett första säsongen och jag gillar den. Det är både, händer mycket hemska grejer, men det är blandat med komedi, skratt och tårar. Alltså allt är en och samma som händer. Ja, men den gillar jag faktiskt. Så den kan jag verkligen rekommendera till er om ni har
slut på idéer och vill börja kolla på någon ny serie. Och vad händer mer då? Jag ska till sommarstugan. Och ja, det händer massa roliga grejer nu. Och jag har bytt bloggportal. Bara det liksom. Men ja, som sagt så får ni jättegärna lämna kommentarer vad ni ser här på min kanal. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Ha det så bra så länge. Hejdå! Oj, hejdå! Hejdå!